elefant elefantik. Medan jag intervjuar Anja ritar Amarok intensivt. Och innan intervjun är över får jag en egen karikatyr. Jag står på ett lömskt lejon och intervjuar en skadad gråtande elefant. Enligt Amarok Kasha symboliserar lejonet de illvilliga krafterna som vill stoppa fri journalistik. Och elefanten är den egyptiske medborgaren. Själv har han känt sig deprimerad. Han har gjort en teckning.